Som har sin årsdebut överstökad och får vilket betyg då av Örjan Kihlström? Ja, det har varit ett väldigt lugnt lopp så det går väl inte att sätta så mycket betyg på det här. Men han känns strålande fin hästen. Sen är han ju lite som en tvååring. Han springer och vinglar och tittar och bryter så att han är väldigt ofokuserad så när det inte blir allvar så att säga. Men han känns väldigt, väldigt fin. Finast du har känt honom? Ja, han var väldigt fin i slutet av fjolåret också, men som ja, den här kan liksom inte kännas finare än han gjorde idag, så att det känns väldigt bra. Oj, det var stora ord. Man såg här sista biten också, han sprang och spelade med öronen och du fick nästan ingen kontakt med honom riktigt. Nej, han som sagt springer och bromsar till när det var drygt varv kvar också på samma ställe, så att han är lite mycket lek i han fortfarande, men som sagt, känns fin. Häftig känsla när man får inleda året som kusk att känna det där i hästen. Ja, visst, precis. Sen är det klart att det kommer att bli mycket tuffare framöver. Men hästen kan ju inte mer än att vara jättefin. Sen om det finns andra som är bättre så kan inte vi hjälpa det. Men det är jättekul att hästen känns så bra i alla fall. Många ska spela V86. Aaron, avdelning 2, nummer 6. Roger Wahlman hyllar hästen gränslös. Vad säger du om den? Ja, den var jättefin i debuten och känns som en väldigt fin häst. Sen är det såklart mycket tuffare hästar emot idag och ja, minuset är väl att de vågar inte riktigt gå upp bakom bilen som kommer att tappa en del från början idag. Det är klart det kan vara tufft när de möter så pass bra hästar som idag. Ja, okej, hon var lite skyggad lite för den alltså. Ja, hon vill våga helt enkelt inte gå fram till bilen riktigt så det blir en, tyvärr lite tappstart. Koka håll i avdelning 6, nummer 3, lite kort. Ja, han har ju gjort allting rätt så här långt och det är bara hoppas att han fortsätter på den inslagna vägen. Grattis till detta. Tack, tack.